Anteckning är en smidig elementtyp om du ska lägga till kortare texter eller text blandat med länkar, bilder och inbäddade filmer i din kurs. Det som gör det så väldigt praktiskt med anteckningar är att det blir en slags små webbsidor, vilket gör att studenterna inte behöver något särskilt program för att läsa texten, utan kan till och med öppna den direkt i mobilen. Och en annan praktisk funktion för din del, det är att en anteckning kan du redigera precis när som helst. För att lägga till en anteckning så öppnar du den mapp där den ska ligga, klickar på Lägg till, antingen här eller här uppe. Det är mitt favoritställe att klicka på. Och så väljer du att du vill göra en anteckning. Och sen skriver du en rubrik. Och i den här lite större rutan skriver du själva texten. Om du har skrivit din text i förväg så går det utmärkt att klistra in den. Men tänk på att använda antingen knappen med ett W, klistra in från Word, eller knappen med ett T, klistra in enbart text. För om du klistrar in text bara med vanliga Ctrl-V eller högerklick klistra in, så kan det bli lite konstiga och oväntade funktioner. Bilder går inte att klistra in, utan när du vill lägga in en bild så klickar du på det lilla bildverktyget. Och så väljer du överför och infoga. Och sen bläddra och leta upp bilden på datorn. Skulle det vara en film du vill klistra in så använder du det här verktyget för bädda in. Och sen så klistrar du in adressen eller inbäddningskoden i denna rutan. Och det finns ytterligare grejer man kan lägga till i en sån här anteckning. Men nu tar jag och går ner och sparar. Och jag ändrar inga behörigheter, utan jag tar och visar min anteckning med en gång. Och den ser ju väldigt bra ut. Men kolla, jag stavade fel till stövlar. Och här kommer det som är smidigt för mig som lärare om anteckningar. Då går jag bara upp på kugghjulet och väljer redigera. Och sen ner och sparar min redigering.